Träffa din kompis Christer i duellen. Ja. Känns det som en drömduell eller en skräckduell? 5%, jag säger det. Det här blir en krigsduell mitt i ett kärleksmöte. Och det låter spännande. Ja, det är motsättningarna som gör livet, det är inte så? Ja, absolut. Och då kan man ju fråga sig, vad är det gemensamma nämnare mellan 3 minuter i Melodifestivalen och en Strindberg-pjäs på Dramaten? Nu måste jag på riktigt, fullständigt på riktigt. Båda två? Ja, absolut. Men de är sminkade helt olika. Det ena är sminkat i paljetter och breda lenar. Mm. Det andra är... Men under det lenet måste finnas lika mycket smärta som i Strindbergs repliker. Men det är bara det att de ligger under lenet i en slager. Men du har inga paljetter på dig på scenen här. Nej, i slagervärlden? Nej, men jag ler. Du ler, absolut. Mm, men ögonen, där ser man ett och annat som vittnar om något annat. Det är intressant. Ja, så djupet finns både i Melodifestivalen och i Strindberg, kan man säga. Det är så här, det är svårare att vara bra i slager än i Strindbergs pjäs. För Strindberg är så mångfacetterad, va? En slagerlåt på 3 minuter är vad den är, även om den är skriven av Ted Ström. Det finns inte så mycket att vattna ur vad som där står. Då måste du tillföra någonting för att det ska bli intressant. Ta exempel, du och jag är tillräckligt gamla för att minnas Malmö när jag gör Green Room Rest of Home på svenska. Absolut. Han tillför någonting. Ja. Han klarar av detta som väldigt få klarar av. Att vara sentimental. Attraktivt sentimental. Det är en ledstjärna att sträva efter. Det ska bli väldigt spännande att se lördagens sändning och när du är attraktivt sentimental. Tack så mycket. Jag ser hemskt mycket fram emot. Ja. Tack så mycket, Thorsten. Tack så mycket.